Jag tänker att dra lite om var jag kommer ifrån först. Jag är bebyggelseantikvarie som sagt och jobbar nu i ett kommunalt bolag som heter Higab. Vi har en stor del av Göteborgs stads kulturfastigheter. Det som syns på bilden här är Göteborgs remfabrik. Remfabrik som är arbetslivsmuseum. Ska se om vi kan komma framåt här. Higab äger, förvaltar, utvecklar och är helägt av Göteborgs stad. Vårt fastighetsbestånd är väldigt blandat från rent kommersiella fastigheter via arenor till kulturfastigheter, lokaler, uthyrning och ner till röda stugor i andra änden på Lundstorpet bland annat. Här ser vi lite av blandningen. Vi är 72 anställda. Vi har 135 fastigheter, vilket är ungefär 300 byggnader och drygt 650 000 kvadratmeter. Men som sagt, vi är ett helt hyresfinansierat bolag. Vi har inga, de bidragen som vi får, det är någon gång från Länsstyrelsen, lite uppmuntransbidrag. Men annars så har vi ett avkastningskrav till Göteborgs stad istället på ungefär 6%. Vi lägger någonstans mellan 120 och 150 miljoner på året på löpande underhåll. Ungefär 40 miljoner på lokalanpassningar och någonstans mellan 300 och 400 miljoner på investeringsprojekt. Större byggnader och större för Göteborgs stad. Nu bygger vi bland annat Rambergsvallen på Hisingen, Häckens nya hemmaarena. Så här ser det ut ungefär. Vi har det vi, ska man ta det lite kort, så det vi inte har brukar vi säga är bostäder, fast det har vi också. Vi har en 40-50 bostäder som ligger insprängda i det andra fastighetsbeståndet, men de är där för att de ligger i en byggnad som är kulturhistoriskt värdefull eller ett område som är. Utbildning, det är till stor del Göteborgs universitet. En kultur är till stor del kulturförvaltningen. Kontor är mycket för stan, men även annan verksamhet. Hantverk och industri, det var så Higa började. Det är industrifastigheter lite. Och sen är det idrott, omsorg. Livsmedel är inte så litet heller. Vi har partihallarna och saluhallarna i Göteborg. Så. Jag gjorde en liten genomgång. Jag har gjort en fastighetslista över hur skyddet ser ut i våra byggnader och vad som finns skyddat. Och då är det ungefär 3/4 av vårt fastighetsbestånd har någon sorts kulturhistoriskt värdefull eller höjd varsamhet. Och då är det de uppenbara, de 26 byggnadsminnena, där det är liksom klart. Vi har massor av byggnader som är skyddade i plan, men sen är det ungefär, eller resterande är utpekade i Göteborgs bevarandeprogram. Alltså det är inget juridiskt skydd, men de har ändå en status som, ja, ska vi snacka vårat PBL så skulle vi säga att det är förvanskningsförbud, kanske, något sånt. Och en liten mellanbild här. Det här är ett av rummen på Börsen, Pompejanska rummet. Jag tänkte jag skulle dela min lilla insats här i tre områden. Det ena att visa på problematiken som ett kommunalt bolag, där vi som ett fastighetsförvaltande bolag normalt även har massa andra saker som vi försöker höja vår kompetens om. Vi har mycket inredningar och mycket inventarier som vi står och förvalta. Och vad våra problem ligger där och vad riskerna är lite. Sen så ska jag snacka lite om en foyerkrona som jag började med lite på konserthuset. Och så ska jag sluta med att snacka lite om ett stort projekt som pågår i kvarteret Högvakten. Som är Börsen och Stadshuset. För oss så är det otroligt lätt att glömma de där grejerna, inventarierna, de som står i husen som äger vi dem eller äger vi inte dem?
Hur är det nu här? Vem är det? Är det verksamheten? Kan vara en verksamhet som varit där hela tiden. Göteborgs stad, konserthuset. Vilka delar är våra? Vilka delar är verksamhetens? Museerna och så. Här är bilder från Remfabriken. Där inventarie maskinparken äger vi. Men den drivs, allt drivs av en Remfabriken, en förening, kulturförening som driver Arbetslivsmuseet. Men vi äger en stor del av inventarierna. Och sen har det kommit till massa inventarier som de äger. Rågången däremellan är inte helt klar. Vem ska underhålla? Är det vi som ska underhålla? Vi äger. Vad står det i hyresavtalet? Ja, frågorna kommer hela tiden. Och även om det är vi som ska underhålla, vem ska ta kostnaden? Är det vi som ska ta det på det löpande underhållet eller är det verksamheten som ska ta det? Det här genererar inte alltid problemen. Ibland kan det vara rågångsproblem. Och det är inte alltid vi har koll. Vi har gått igenom våra inventarielister och försökt att hantera det här på ett bra sätt så vi har koll på våra inventarier. Men sen så landar det ofta också i gamla hyresavtal. Vad står det i hyresavtalet? Jo, men vi kan ha hyrt ut Bö herrgård, sent 1700-tal, påbyggt 1923, till en Montessori-skola som har allt inre underhåll på sig. 7 kaklugnar. Ett rum med limfärgsmåleri från cirka 1700. Ja, vi ärver massa grejer också, gamla grejer. Så det är helt klart. Så det vi jobbar med nu är liksom att få ordning och koll på. Så vi vet vad är våra inventarier. Det här låter basalt för en som är i museivärlden. Men var är rågången? Är stolen Higabs eller är den kulturförvaltningen eller den stadsledningen? Här var det på Börsen, så är det stadsledningens stol eller är det Higabs stol? Att vi hittar nivåer. När behöver vi besiktiga våra inventarier och våran konst? Hur ofta? Med vilken intervall på olika material och så? Hur ofta vi måste rondera så att se att allting finns kvar varje år minst. Och så förebyggande åtgärder här. Ja, ni ser ju det är rätt gött slitage på det här som står där. Men det och de förebyggande åtgärderna, det kan vara ju en enkel sak kan man tycka som ett underlag för städinstruktioner. Där städningen tidigare har legat på en egen städerska som varit anställd av stadsledningskontoret som har skött alla de här ytorna hela tiden. Vet precis. Men sen blir köpt på stan av hyresgästen. Och ja, det är en offentlig upphandling. Det är den som ger lägst pris på det underlaget för den upphandlingen, så att säga, på anbudet som får jobbet. Och då måste vi vara proaktiva och komma med att så här är det, det här gäller. Så vi slipper att restaurera socklar i Dicksonska palatset i Stucco Marmo. Och därmed minimera risker. Men det som jag tror är för oss extremt viktigt, som bygger tillbaka på att ha ordning där, det är att vi får med oss våra inventarier i vårt förvaltningssystem där allt annat händer. Där vi ser alla underhåll på våra byggnader, exteriört och interiört. Att det kommer med där. Ja, men i år, ja, vi ska besiktiga alla de här föremålen som är i den här materialkategorin eller det här huset. Det ska besiktigas och sen löper det fram till ett åtgärdsförslag. Men i alla fall så vi får med det. Det tror jag är verkligen en vinnande sak om vi ska lösa det här. För det är fasligt lätt då. Vi har ett tiotal förvaltare som har olika sorts byggnader. Vi har ett tiotal fastighetstekniker. Vi har 15 projektledare.
Alltså det är massor av folk som är inblandade i samma hus och vem har ansvaret och var landar det emellan och så. Det gäller att få med det så att någon äger frågan. Och det här från inventarielista till förvaltningssystem behöver inte alltid vara jätteenkelt. För inventarielistan kan ju ibland landa på, vem äger det då? Ja, är det en donation kanske? Jaha, är den vår eller är det någon? Så när den har kommit till inventarielistan så får vi också titta på vem som ska göra underhållet. Och ska inte vi göra underhållet eller så får vi se till att någon annan gör det. Samordna, struktur och sådär. Få med allt, även det som inte ekonomiskt ligger på Higab, måste vi se till att någon annan tar ansvar för. Värdera och prioritera, det har vi talat om här. Som bebyggelseantikvarie så håller man på med värdering hela tiden. Vad ska vi göra? Vilket hus? Vid förundersökning? Så här. Det är något som vi måste göra hela tiden. Och inte bara värdera skadorna utan värdera det objektet eller den det vi behöver göra vi. Är det värt att lägga de pengarna eller har det kulturhistoriska värdet eller slikt? Det här är från Gatuhjälmska huset, bilden. Mm. Det var en liten om problematiken kan man säga där att det är inte så enkelt för oss alltid utan vi måste ha ett grymt förarbete innan vi vet om vad vi ska göra, vem har ansvaret och vem ska betala. Det här var ett pågående projekt som har lett till massa följdjobb kan man säga. I Göteborg så finns det något som heter Julstaden som är ett projekt delvis men för att belysa stan. Och man hänger är det massa fasadbelysningar, mycket belysningar i träd och på gator och sådär som händer inför jul bland annat. 2012 så skulle man hänga upp vepor på insidan av de stora glaspartierna för att kunna belysa dem för att få. På Götaplatsen är detta. Det här är konserthuset på Götaplatsen i Göteborg. Och det var då det är ett jobb som är beställt av Julstaden i Göteborg av en underentreprenör. Higab är inte inblandad alls mer än att man är en del som sponsor till Julstaden. Entreprenören har kontakt med konserthuset för att komma dit och få hänga grejerna. Och de kommer dit en dag i slutet av november och ska då hänga detta i detta hus. Då ser man, om man tittar lite noga då, så ser man att det fattas en krona där till vänster. Ser lite naket ut där. Kan också dra lite om huset innan vi får hålla er lite på halster då. Det var färdigställt 1935. Nils Einar Eriksson ritade huset och fick egentligen kravet på att fasaden skulle ansluta till Götaplatsen som är byggt till jubileumsutställningen 23 och klassistiskt motsvarande här så står vi med ryggen mot Stadsteatern som är byggd ungefär samtidigt som konserthuset men också med en kolonnad åt platsen så. Annars är det ett väldigt funktionalistiskt hus. Det är väldigt att stora salen och funktionen av som konserthus har styrt hela huset. Är otroligt genomfört in i minsta detalj. Väldigt mycket både fast och lös konst i lösa inredningar. Det är en till vänster i den foajén som vi ser att till vänster syns inte därför det hänger ett draperi. Där hänger en stor gobeläng, 59 kvadratmeter, eller vad säger du Lotti? Av Sven Exet Eriksson. Melodier på torget heter den. Och i andra änden är det en stor fresk av Otto Sköld. Det finns en temperamålning av prins Eugen, glas dekor i de glaspartierna ut mot gatan där av
Ja, nu fick jag läsa på. Vicke Winqvist i alla fall och Simon Gate. Armaturerna är gjorda på Orrefors för huset av Simon Gate. Den här entreprenören då, som skulle köra lite lift, han började med att ta sönder handikappentrén där nere. Så Johan Björkman på konserthuset fick kuta ner och se till att det gick att låsa där. Och innan Johan hade kommit upp så hade entreprenören lyckats att trycka upp ljuskrona 1 mot taket och böjt av stången. Så den gick i golvet då. Det blir ju naturligtvis en försäkringsskada. Det är inget konstigt det. Det löser vi. Det är bara något som händer. Vi är nu då 2 år senare. Vi har en restaurerad ställning. Men vi har inga glas. Vi är samtidigt som det här så packade Orrefors ihop och samlade sin verksamhet på Kosta. Så Orrefors Kosta Boda. Och efter 1,5 år kom de väl i liksom någon ordning där med sin verksamhet. Och vi fick i alla fall på vägen gjort en träform för att blåsa de här glasen. Och det har inte funkat. Så nu är vi på en form nummer 2 för att få till det här. Det här var lite i... Det var nog så långt man klarade på 30-talet i storlekar och så. Det är blykristall. All dekor är slipad. Så nu är vi i... Jag fick precis en offert på en ny form på 70 000 plus moms. På 1 av glasen då. Det är 3 glas. Så ja, den här lilla försäkringsskadan som kommer ge en nyrenoverad, men inte en, ja, ställningen kommer att vara original, men alla glasen kommer att vara nya. Och 1 av 4. Det kommer att kosta någonstans mellan 800 000 och 1 miljon. Detta väckte ju lite, kan man ju säga. Efter detta har vi gjort besiktningar av armaturer, värderingar. Vi har tittat på vilka armaturer i vilka hus. Vi har tittat på 3 hus nu för att se på vilka armaturer är värdefulla helt enkelt av kulturhistoriska skäl. Och tittat över alla dem och beskrivit dem, bilder och allting, och vet vad de har gjort, var de är gjorda, var de kommer ifrån. Och sen så att vi kan hantera dem på ett sätt. Och nu kommer vi till nästa steg, att hitta möjligheter att säkra dem. Alltså det har ju inte hänt sedan 1935. Det ska väl inte hända igen, särskilt inte nu när vi har varit med om det här. Men du måste ändå liksom förebygga lite. Så nu har vi i... Jag går tillbaka där. Ett till. Så det här är typiskt en riskhanteringsprojekt. Och i de stängerna så kommer det att i fortsättningen att vara en vajer tillsammans med elen och sitta i en extra infästning i taket. Så alla de här ljuskronorna kommer till sommaren när vi har konserverat eller haft ner dem och bytt el, då kommer de vara dubbelt säkrare. De ska i alla fall inte gå i golvet. Och det kommer vi jobba vidare med andra amatörer i konserthuset också. Men det har väckt lite så är det att ja, när man ser pengarna så blir det ännu mer tydligt. Det var ju liksom övertydligt i den här miljön med att det fattas något så, och vi får frågan från allmänheten. När kommer det? Hur kan det ta 2 år att få en ljuskrona? Så det är ett pågående projekt, men där har det landat i att vi jobbar med frågorna i ett riskhanteringsmodell, kan vi säga, för att få koll på det här. Och då är det ju både det här att vi ska ta reda på vad vi har, vi ska liksom värdera det vi har, vi ska få en form för det
och vi ska landa i åtgärder som är rimliga, som som kan tillföra något, någon sorts hantering av de här riskerna. Jag har ett projekt till som jag tänkte jag skulle belysa lite, som är ett, jag brukar skämta om det här, man snackar om byggnadsvårdsprojekt, så det här är lite byggnadsvårdsprojekt från helvetet. Det här är kvarteret Högvakten. Börsen till höger, Stadshuset i mitten och Wenngrenska huset till vänster. Bakom Wenngrenska finns det ett hus som heter Strömska. Där har Göteborgs stads ledning förutsättat. Det är cirka 8000 kvadratmeter totalt. Stadshuset och Wenngrenska är 1700-tal. Börsen är byggt på 1840-talet. Det här kvarteret sjunker ungefär med 2 mm om året. Tre av de här fyra husen är byggnadsminnen. Och vi ska grundförstärka och lokalanpassa det för stadsledningen igen. Det är ett litet nätprojekt. 410 miljoner i kalkylen nu. Den tror vi kanske inte håller, men där är vi. Här är 1700-talsbyggnaderna, de tre 1700-talsbyggnaderna, de är ändå hanterbara. Där finns det källare i stora delar av de här. Så där kan man komma in, lyfta källargolv, man kan komma in med en pålkran, man kan göra grejer där. I Börsen finns i de största delarna finns det inget källare, utan det är ett första bjälklag som ska upp. Oskar den första står där i entréhallen på ett jättefint tilesgolv som ligger på ett tegelvalv golv som är så här, ligger en sån här bit under ovanför marken ungefär. Valvslagningen eller brädningen till valven, den ligger kvar under valven. Alla de här, Oskar han ska få flytta och sen så ska alla golven upp då, och i kvarteret totalt så ska det ner 1200 pålar. Detta är ju mitt inne i den gamla delen av Göteborg. All i en fast fornlämning, kulturlagren. Jag tror att alla risker man kan nästan komma på i våran bransch är inblandade i det här. Och där kan man säga att vi håller på att jobba nu med det som är sån här uppenbara grejer. Alltså i första våningen är rätt klart, vi måste plocka ner allting som är möjligt att plocka ner och flytta det för att säkra det. Men en trappa upp där vi inte ska vara, mycket behöver vi göra där egentligen? De här stora gjutna kronorna från Paris från 1840-talet, alltså behöver vi, de är ingen nådigt att plocka ner. Alltså. Så nu kan de hänga kvar. Vad tror vi? Hur mycket vibrationer blir det i huset här? Det är ändå bara lera vi ska trycka igenom pålarna. Så där är vi nu. Vi kommer göra en jättestor förebyggande konserveringsentreprenad. Titta på alla ytskikt i hela huset som är av någon sorts värde. Och det är stucko marmor som är i otrolig kvalitet. Valott nicka. Det är väldigt höga värden. Kulturhistoriska värden. Men även monetära värden om man ska göra något åt det. Om det går sönder något så är det även stora pengar. Men om man tittar på det vi har gjort då har vi gjort utförliga besiktningar såklart. Och det har man lett fram till någon sorts tidigare förprojektering kan vi säga. Nu är vi i en partnering i utförandet där vi projar och har ihop med utföraren kan vi säga det sista.
Vi har tömt huset på inventarie. Vi har lite kvar. Vi har några ljuskronor på första våningen som ska ner. Och stadsledningen har lite porslin som ska hanteras på vinden och sådär. Och sen håller vi på med den här förebyggande åtgärderna. Konservering. Och konserveringen då hanterbar med den här säkringen. Och så håller vi på med det som är analyser och workshop om risker. Och där har hela projektgruppen varit med och diskuterat och jobbat med det. Det ledde fram till en risklista. Det var en dags workshop och det ledde fram till 200 postitlappar om presumtiva risker som grupperades i 25 riskområden. Och sen så är det ungefär som det vi har diskuterat här förut och folk har visat att det gjordes en sannolikhetsbedömning på risken. Kommer den falla ut? 1-4. 1. Och sen i en konsekvensklass, hur svår är konsekvenserna av detta? Nu är detta lite översatt till ekonomi, bara för att hantera det. Så man försöker, vi har en massa kulturhistoriska värden som vi har försökt att sätta pengar på. Vilket är väldigt svårt. Men det har ändå gjort så att en liten påverkan är liksom ja, några hundratusen i projektet. Det är inte hela världen när det är 410 miljoner. 2 miljoner, ja det kan vi hantera. 10 miljoner är svårt. Över det är det jättesvårt. Enskilt största finansiella risken i det här projektet är arkeologi. Jag har ingen aning om vad det kostar. 10 miljoner eller 70 miljoner. 10 miljoner kan vi nog hantera. 70 miljoner, det skälper det. Eller så måste vi ha tillskott från Göteborgs stad. Det här är mitt inne i, som jag sa, mitt inne i stan. Man vet att vi vet inte vad som mycket vi behöver gräva ut. 1200 pålar genom. Det blir liksom nåldyna. Ingenting kvar av det. Så det är där vi är nu. Vi håller på att stöpa om de här riskerna och vem som äger risken också. Så att det är någon som verkligen tar ansvar för det här så att det inte glöms bort. Liksom. Det var min sista bild.